tycker inte att han har gjort någon speciell kullerbytta eller någonting de senaste dagen. Den kan ha vänt på sig eller så. Nej, det har jag inte känt faktiskt. Ibland är det ju så här som att den är riktad med att hela magen är åt ett annat håll liksom. Mm. Det är lite svårt att hitta fosterdjuren. Ibland kan det vara så. Mm. Ska vi gå hem till barnmorskan så får vi hjälpa dem. Mm. Kommer de lite stund. Mm. Mår du? Det kan ju vänta på sig. Ja, just det. Hur ser det ut? Jag hittar ingen hjärtverksamhet. Vadå? Det innebär att barnet inte lever. Det här barnet. Mm. Det behöver inte ske precis här och nu, utan det finns tid. Mm. Jag pallar inte här. Jag har känt er väl omhändertagna på förlossningsavdelningen och så. Mm. Har ni haft någon av era anhöriga med som har fått se Alva? Nu? Nej, någon gång. Sen Alva föddes med henne. Har de kommit någon anhörig till er på förlossnings? Ja, min mamma och pappa var ju där. Din mamma och pappa var där, ja. Då, alltså. Mm. Så de har träffat sitt lilla barnbarn på det sättet. Mm. Ja, vad bra. Tror jag. Sen tog vi bilder så att vi har ju... Mm. Det är ju folk som har sett nu när vi har varit hemma. Mm, jag har visat henne. Mm. Det är sånt här som jag tror betyder mycket. Framförallt efter ett tag. Att det är fler som vet vem det var. Lite grann. Att man kan tala med varandra. Om Alva. Mm. Det är tungt. Ja. Det är som en overklighetskänsla hela tiden. Mm. Först går ni en hel graviditet och tänker och fantiserar och känner och längtar och oroar er eller vad ni har gjort för någonting. Mm. Och sen så plötsligt vid en viss punkt så är allting bara alldeles annorlunda. Mm. Ja, vi kan väl pröva med den. Den här räcker. Okej. Okay. Mm. Bra. Hörru. Då tar vi den här. Hörru. Är det bra här? Det blir jättefint.